Martin-rått rap har jag kallat min sång. Hur det hände, hur allting vände, jag döljer inget husdjur utan pälsdörr. Ja, det är Rufus, aldrig haft en bondkatt, aldrig egen valp jag får. Farsan allergisk mot allt som har hår. Djuren måste vara slätt och på internet såg jag en bild på en skärsak. Solfaktor där, ja, vad är det? Den grejen där. Kom an nu, hopp på tjejerna. Aha. Vad är det? Den grejen där. De redde ut liten hårlös karotta med svans som en strut. Jag ser framför mig en lösning som hägrar. Den blir perfekt för någon med känsliga luftrörsvägar. Sen kom skötan fram och öppnade hans bur. Han sa, du vet att han är naken. Jag sa, nu har jag all tur, jag fick den. Han sa, bra, han är flicka. Vill du ha buren med? Nej, jag tar honom i fickan. Vad är det? Den grejen där. Häng på nu, här i kören. Med vår kompis Impossible. Inget är farligt för Rufus och mig. För du är KB. Vi täcker dig. Vad är det? Den grejen där.